veckorna idag är jag med. Din helvete. Nej då, det är lugnt. Det går bra. Ja, fast det är lite gungigt idag. Idag går det lite skönt. Oj vad skönt det går. Ja. Men det går bra där, du står bra där på skandäcket. Ja. Ja. Mycket bra. Jävlar vilken våg det kommer här, nu kommer en våg! Woho! Wee! Älskar den gungan. Mm. Så, kör! Ja! Då har vi börjat att trolla SM. Det är ju CVC Laxgrupp Nynäs, som ni vet. Och så är det ju SM i två dagar. Första dagen var lite uppvärmningsdag. Vi räknas inte till SM. Gör ju inget, för vi fick ju ingen fisk. Och sen så är det SM nu, lördag och söndag. Långa dagar. Då är det 7-7 eller något. Typ 11 timmar eller 12 timmar eller något. Det har stått i vinden rejält här. Så att som ni ser i min bakgrund här så är det rejäla vågor. Och Emmy och Anna samsas så bra de kan där bak. Det är inte lätt att sätta pulker och grejer från en sån här täckt båt. När det går sån här sjö. De får upp på klätten och hålla på och jossa. Det är lite bökigt. Farbror Johan, kanal gratis på plats, så jag tycker vi kan börja med invägningen. Spänn kameran lite. Där, stilla! Perfekt! Håll den där nu, Mange! Ja, jag håller den. Det blir bilder i världsklass, kan jag säga. Jag har över fyren här. Ja. Kör nu. Ja, det ser jävligt coolt. Rulla kameran nu. Rullar du in då? Ja. Ja, då har vi stoppat ner en unik på 4,5 meter. Vi passerar fyren på 6 meters fläck här. Och betet simmar bra. Det ser inte ut att vara jättemycket lax i området. Men det är kul i alla fall. Jag hade nästan tänkt att sätta lite betesfisk här. Det går ju 2,9 knop, 2,8 knop ungefär på GPS. Så nu ska den upp på nätet så att alla kan, som iPhones och annat, kan gå in på kanal gratis och titta. Och se hur det ser ut här under vattnet. När det ska vara så mycket lax. Vi ser inga laxar. Men det kanske kommer. Ekolodet gick,